knapper om mig. Jag kom, Kina. Ja, hon lyssnade på mig. Yay! Du är bäst, Kina. Forever. Du är bäst forever. Pappa, jag ska öva på detta. Så du lite mer bestämd ut innan. Skina. Vilken ögonfärg har ni? Kina har mörk brun. Dayton är ljusröd. Han är ju ljusröd. Per, vad har du för färg? Mörkgröna och så lite svart. Lite melera. Okej. Nova har blåa. Och jag har... Jag har haft blå. Lite skumt. Jag har haft blå när jag var liten. Innan jag var åtta. Nu har jag blågrön. What the fuck? Hur kan det ha hänt? Och mamma, vad har mamma för färg, pappa? Ljusblå. Hon tagit min plats nu. Varför? Varför? Varför har hon tagit min plats? Varför?